Frida, Greta, Julia, Greta, Dora, Fina, Filip. Ja, idag tänkte jag prata om krypto. Krypto är någonting som uppfanns egentligen för flera tusen år sedan. Ett sätt att dölja kommunikationen mellan A och B. Om man ger en namn för att göra det lite lättare att komma ihåg. Man kallar A för Alice, B för Bob. Och sen för att analysera säkerheten lite grann så kan man tänka sig att det sitter någon här emellan som hör kommunikationen mellan Alice och Bob. Och det brukar man kalla för Eva. Står på engelska för eavesdropper, Eve. Eva hör allt som sägs. Alla den kommunikationen som går över den osäkra kanalen. Men Alice och Bob har en gemensam hemlighet som Eva inte känner till. Och det är nyckeln K. KK. K står för key på engelska. Man vill uppnå två saker. Konfidentialitet och integritet. Konfidentialitet betyder att Eva inte ska förstå någonting av kommunikationen. Och integritet, det betyder att om Eva försöker modifiera informationen som går, till exempel om Alice skickar ett meddelande till Bob, om Eva snappar upp meddelandet och försöker ändra det och sen skickar det vidare till Bob, då ska Alice och Bob upptäcka. Det går inte att hindra henne från att ändra på meddelandet, men det går åtminstone att upptäcka att någon har mixtrat med meddelandet eller att det bara har blivit något fel i överföringen kanske. Om man tänker sig ett fall med en krypterad hårddisk till exempel, då kanske det inte är Alice som pratar med Bob. Man kan fortfarande se det på samma sätt, men det är Alice nu som sparar ner en krypterad fil på sin hårddisk och mottagaren är Alice själv, fast i framtiden. Så Alice pratar med sig själv i framtiden, men det är fortfarande samma sak. Man vill uppnå konfidentialitet och integritet. Finns det ännu fler användningsområden? Digitala signaturer är den digitala motsvarigheten till en analog signatur. Till exempel kan Alice, om hon har gjort ett tv-spel, vi säger att det är ett tv-spel från Nintendo till en konsol från Nintendo. Då kan Alice skicka sitt spel till Nintendo så kan Nintendo signera det med sin privata nyckel. Sen när Bob stoppar in, köper Alice spel i affären och stoppar in det i konsolen, då kommer konsolen läsa upp Nintendos publika nyckel ifrån hårdvaran på något sätt och sen kontrollera att signaturen är korrekt. Om signaturen är korrekt så startar spelet. Är signaturen felaktig så vägrar den starta och ger ett felmeddelande. Och då motdraget som kanske någon hacker kan göra är att ändra i hårdvaran så den skiter och kolla signaturen. Bara starta spelet direkt. Och då, det brukar kallas för ett modchip. Man kan också signera dokument. Man kan naturligtvis använda till finansiella transaktioner där man vill ha säkerhet. Och sist men inte minst, anonym kommunikation. Mixnet eller Tor. Då är det ett helt gäng med Bob som är uppkopplade i ett nätverk. Om man till exempel vill läcka information till, då ska vi säga Radio Leaks, så ska man kanske inte göra det från sin egen dator. Det är okej att använda Tor, men använd en fräsch ny installerad dator och ifrån den datorn skapa en fejkad mailadress via Tor. Accessa aldrig den här mailadressen hemifrån dig själv, utan gå via Tor. Och sen när du läcker uppgifterna, gå också via Tor. Sen så dumpar du den datorn och accessar aldrig mailkontot igen. Anonym digital valuta har varit på tapeten på sistone med bitcoin. Man ska kunna betala anonymt. Bitcoin är ju inte helt anonymt, men det finns någon liten modifikation som heter zero coin som man kan försöka få det anonymt. Det finns också teorier för andra sätt att skapa digitala valutor förutom bitcoin. Man kan också göra anonyma outsourcade beräkningar. Att till exempel skulle kunna vara en sökmotor. Om Alice ska söka på Google eller så skulle hon kunna skicka en krypterad söksträng till Google. Så Google gör en rätt avancerad beräkning här borta och skickar tillbaka ett krypterat svar utan att Google ens vet vad Alice sökte på för sökord här. Och det här låter väldigt magiskt och konstigt, men det går att utföra i praktiken för små datamängder, men inte för Googles enorma databaser som indexerar halva internet. Men för mindre datamängder så går det här att utföra i praktiken. Här, säker flerpartsberäkning. Det här är ganska state of the art inom kryptering. Man kan till exempel använda det, ja, en rösträkning eller en online auktion. Har du en trusted authority här, vi kan säga det är valmyndigheten som har en dator. Sen är det alla de personer som ska rösta. Då går det med hjälp av kryptering se till att varje person här bara röstar en gång. Och att den här trusted authority inte vet
vad de här personerna röstar på. Men Trusted Authority kan ändå räkna ut resultatet av den här omröstningen utan att veta vad var och en har röstat på. Så på det sättet kan man bevara valhemligheten och man kan genomföra ett val. Och det som kanske är ännu mer intressant, det finns ett teorem som säger att alla sådana här typer av beräkningar som går att utföra med en Trusted Authority går också att göra utan en Trusted Authority. Det går att genomföra en helt säker omröstning utan någon valmyndighet ens. Bara genom att de som ska rösta här, prata med varandra. Om en person säger här i mitten försöker fuska, modifierar kanske programvaran, så kommer de här andra runt omkring upptäcka det och kasta bort hans röst. Eller hennes röst. Kanske en hand med tanke på att han har skägg här. Här har en bild som visar hur symmetrisk kryptering kan gå till. Eller prata med Bob och över en osäker kanal med någon slags radio, trådlös kanal här, radiostation. Och kan man tänka sig att Eva sitter inne i det här huset här och avlyssnar all trafik. E och D, det är ett kryptosystem. Det viktigaste här är att man ska använda en känd algoritm. Hitta inte på någon egen algoritm för kryptosystem. Använd ett känt system, till exempel AES. Det finns också några andra som man kan använda, Blowfish och Twofish och Serpent, men AES är okej. Okay. Man får alltid förutsätta att en attackerare, eller adversary på engelska, kan komma åt kommunikationen. Man ska designa kryptosystemet så att kommunikationen fortfarande är säker. Om Eva känner till allting annat utom nyckeln K. Känner till hela kryptosystemet, känner till precis hur meddelandena skickas, kan läsa alla meddelanden. Men hon känner inte till nyckeln K. Hon kanske till och med känner till klartexten, början på klartexten. Hon kanske vet att det är ett mejl, att Alice alltid brukar inleda sina mejl med ordet hej. Så hon kanske till och med känner till kryptotexten och till och med delar av klartexten. Men det ska ändå vara säkert. Enklaste typen av krypto användes redan av Julius Caesar. Man använder en översättningstabell mellan klartexten och kryptotexten. Och det kallas monoalfabetisk substitution, för det bara finns en rad här för kryptotextalfabetet. Så för att översätta från till exempel meddelandet Albert här, då går man in i A på klartextraden, så kollar man motsvarande rad på kryptotext, så är det D där. Ja, då blir första bokstaven D. Andra bokstaven är L. Då kollar man på L här, går ner på den här i tabellen och ser, då blir det O. Okej, okay? Så. Så det är bara en tabell med en rad för kryptotexten. Så varje gång det står A så kommer det bli ett D. Varje gång det står ett L så kommer det bli ett O. Vi byter allt ut mot samma i kryptotexten. Och det här är en svaghet i alla typer av monoalfabetiska substitutioner. Att man alltid byter ut mot samma. I Caesar så är det bara kryptotextalfabetet bara förskjutet mot klartextalfabetet. Medan man kan ju konstruera en sån här tabell på andra sätt också. Att man skriver ett ord här i tabellen. Till exempel ordet pirat. P-I-R-A-T. Sen fyller man på med resten av bokstäverna i alfabetisk ordning som man inte använt i nyckelordet här. Och den här metoden kallas alfabet ur nyckelord. Och då, jag var inte riktigt säker på vad det hette på svenska, men då har jag kollat i den här boken, Svenska kryptobedrifter, och läst igenom den och kollat vad de korrekta uttrycken är på svenska. Amerikanska säkerhetstjänsten, motsvarigheten till svenska FRA, heter NSA. Man har gjort en app här där man kan träna på kryptering, och det är monoalfabetisk substitution. Det heter NSA Crypto Challenge, som är rätt kul. Kan ni testa om ni vill. Några tips för att bli bra på att knäcka det här. Kolla den vanligaste bokstaven i engelska, råkar vara E. Så kan man kolla vilka som är den vanligaste bokstaven här. Troligen E då. Vanligaste kombinationen av två tecken är TH. Kolla här i kryptotexten vad som är den vanligaste kombinationen av två tecken. Bigram. Förmodligen TH. Vanligaste på tre är THE. Och som också är det vanligaste ordet, the. Som dessutom innehåller E som är den vanligaste bokstaven. Så THE. Som är knäckta där, gör det hela mycket enklare. En annan typ av monoalfabetiska substitutionsskiffer. Det kallas för pigpen på engelska eller på svenska. Kanske muraskiffer, brädgårdsskiffer eller pagodskiffer. Det här kollar jag också upp i ett gammalt svensk ordbok från 1800-talet. Nordisk familjebok. Och man skriver ut klartextalfabetet i luffarschacksbräde. Och sen ett kryss här borta för OAÖ. Och Z hamnar också borta vid krysset. Ja, sen kollar man bara om till exempel ett Ä här. Ja, den står där borta. Och så ser man hur mönstret ser ut runt omkring. Det ser ut som ett mindre än tecken. Och det här kan man knäcka på precis samma sätt som de två andra. Med frekvensanalys. Okej, nu ska jag knäcka ett Caesar-skiffer här. Kan jag gå in på analysis här. Sen frequency analysis. Och start. Och säga vilket alfabet. Små och stora bokstäver kan det vara. Ja, jag har två typer av staplar. De vita staplarna. Det är hur många gånger bokstäverna förekommer i vanlig engelska. Nej, vanlig tyska. Jag ska välja engelska där. Nu har jag vanlig engelska.
Och de svarta staplarna, det är hur ofta bokstäverna förekommer i kryptotexten. Så om de bara är roterade nu så borde jag bara kunna dra det här och hitta en match någonstans. Där verkar det vara ganska bra match. Va? Jag roterade tre steg. Caesar. Decrypt. Ingen filtrering. Och sen nyckeln C. C, tredje bokstaven. Ska se om jag kan hitta en okej-knapp någonstans. Där. Tjofu. Och nu så kommer det äntligen någonting som inte är monoalfabetisk substitution. Det är polyalfabetisk substitution. Och istället för bara ett kryptotextalfabet så har han 26 stycken. En för varje bokstav. Om man på engelska alfabetet A till Z. Och de här 26 är förskjutna från 0 till 25 steg. Och beroende på vilken man ska använda, ja, då har man en nyckelrad här. Och i nyckelraden så hittar man på ett nyckelord här. Och sen repeterar man nyckelordet om och om igen. Här är någon som upprepar sig. Ja, E upprepar sig. Här är E. Den här gången står ett A i nyckelordet och vart ett E. Och här borta står det E igen. Men då var det ett R i nyckelordet. Så det vart ett V i kryptotexten. Här ser man att det är polyalfabetisk substitution. E kunde bli E en gång och en annan gång kunde det bli V. Och då om man gör en frekvensanalys är det mycket svårare att knäcka. Men det är inte omöjligt. För som de kanske kan lista ut så är det här egentligen som 5 stycken Caesar-skiffer bara. P-I-R-A-T. Det är P-raden, I-raden, R-raden, A-raden och T-raden. Jag ska testa att knäcka en liknande text här men som är krypterad med Wegener. Som den här metoden heter. Polyalfabetiska. Med 26 olika Caesar-skiffer. Först, nu vet jag inte vad nyckeln är. Jag vet inte ens hur lång nyckeln är. Men då kan man göra en särskild analys. Det finns två. En som heter Kasisko och en som heter Friedman. Så jag kan testa Friedman. Då ser man någon mönster. Vissa staplar sticker upp här. Tvåan här är bara en outlier. Men femman, tian, 15, 20, 25. Alla är multiplar av 5. Och 5 är den minsta gemensamma nämnaren. Och det betyder att nyckellängden är 5. Okej, okay, det var första grejen. Då vet jag att nyckellängden är 5. Så jag kan köra den här. Wegener breaker. En manuell analys. Och på grund av den där outlinen så gissade han på 15 här. Men det var 5 som var det korrekta. Och nu kommer det bli som 5 stycken separata Caesar. Ta den första. Så. Accept shift. Bra. Nästa. I blev det där. Man kanske redan kan gissa vad det blir för något. R. Och har det här varit, behövs ingen skift alls. Alltså den första raden. A. Och kanske ett T. Ja visst, det har varit ett T. Bra. Ja, och då, så man ser den här, det blir på engelska. Men här är alla mellanslag och sådana borta. Algorithms ligger ner. Decrypt. Så skriver jag bara in här. Japp. Här har vi på engelska.